det gäller matlagning så kan man ju också ha nytta av en kamera som sitter fast på spisen. Då kan man ju visa för tittarna hur det går till, till exempel att koka ägg. Här har jag ett ägg nu. Och för att inte det ska spricka då så sticker jag hål i ägget här i tjockändan. Sen lägger jag ner det i vattnet och så får det värmas upp. Och när det börjar koka då tar jag tiden 5 minuter och då får jag ägget precis som jag vill ha det. Exakt. Så går det till att koka ägg.